Bananer, kära och välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska spela en random spel med Ludde som heter Raise a Peter. Det är typ så här från Family Guy eller något, jag vet inte fan. Servern heter Liten Kik, om någon vill göra den. Starta. Nej, men det är ett spel. Man ska typ klicka på en jävla Peter. Och så får man pengar typ. Sen ska man upgrada saker och skit. Det här var något Ludde sa att vi skulle spela eller något. Jag fattar typ ingenting. Vi har 41 dollar, Ludde. Vad köpte du? Börjera. Burger. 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 Jag tror det här ska vara typ så här meme-ljud inlagd och så, men jag vet inte riktigt. Här då. En dator. Och man kan köpa saker. Mm. Jag köper en... Åh, jag köpte en matta. Det är fett. Let's go. Vart hamnade den då? Vart hamnade min matta? Vänta! Ah, vi får ett paket! Det kommer ett paket. Jag ska unboxa vår matta. Oj. Jag unboxar mattan. Kolla vår matta! Let's go! Wow, fett cool. Yes. Klickar du bra till det här? Kör du autoklickar? För annars... Ja, bra. För du klickar jävligt snabbt annars. Och vill ni att det här ska bli en serie på kanalen så får ni liksom lägga en like typ. 5 likes och det här, alltså, kan vi göra det här till en serie på kanalen om ni tycker det är roligt. Jag köper någonting. A phone to call. En telefon köpte jag. Jag älskar ljudeffekterna som är inlagda. De är fett coola. Jag vet. Och sen har vi den här bang-musiken också. Shit, vad som händer med ljuset? Unboxa. Fortsätt trycka på Pida. Vad händer med ljuset? Vad gör du? Men sluta släcka ljuset. Men vi sparar elektricitet. Vad gjorde du? Två personer. Varför det? Vad gör de ens? Vad gör de ens? Men de är fett användbara. Plus 2. Let's go. Pida. Ja. Morsan. Vart jag har inte kollat på Family Guy, hatar inte på mig alltså. Raise your hand, den här klockan som är gratis. Hur mycket kostar tjejen? 150. Okej. Okay. Give me all your money. Kan vi ringa in någon till, eller hur mycket kostar det? Snart. Hur mycket kostar det? Ja, 150. Vad sa du? 750. Vem är det? Men jag, det är... Soffa. Oh! Brian Griffin! Ja. Det är hunden! Ja. Vad har du köpt nu? Får vi få med pengar? Okej, det är bra. Ludde har ett kycklingskin när jag springer runt i Coca-Cola skin. Det känns bra. Jag går och unboxar. Fortsätt klicka. Köpte du 2 paket? Oj, jävlar, vad händer med bilen här ute? Så är ni. Watch out crossing the road. Jag tror morsan kommer med lite hamburger. Morgon! Jag unboxar. Ey, vi fick en stol! Mamma, han här. Köpte jag inte då. Va? Nej, jag köpte aldrig couch. Nu får du väl göra det då. Fetsa. Nu har du gjort det. Oh, 6! Oven. Köp något. Jag vill ha Brian Griffin. Men vi måste ha oven först. Jag vill ha att han går runt och skiter på vårt golv. Vi får pengar för det. Vi måste ha oven först. Nu är det något som plingar på dörren. Oven. Jag unboxar. Fortsätt klicka på pyra. Okej, okay. Vi har en soffa nu. Men sätt på lampan. Men det är när han går i vägen. Nu kom någon mer paket. Vad händer nu då? Köp dem då. Ja, Brian Griffin. There's only one person who can help me.
Jag har beställt hem typ 4 paket. Kanske hör det på dörren. Det kommer det till snart. Men jag tror det är en troll som... Helvete vad paket. Vad som... Hej, det är Brian! Vem igen? Vem igen? Let me in, please. I said 2 minutes. Det var han som plinga. Jävla... Det är Brian Griffin. Helvete, det är typ 7 paket. Jag håller på att unboxa där ute. Det är bra. Åh, jäklar. Vad fint det blev. Vad händer? Det är hur mycket paket som är. Så, nu har jag unboxat allt. Ja, vi har fått lådor där ute. Och en spis. Ring nästa tjockis. Okej. Okay. Oh, det är Stevie Griffin. Jävlar, okay. Han älskar bajs. Han äter ju till bajset. Det stod under att han åt bajset från hunden. Ja, jag vet. Mm. Herregud. Herregud. Där bajsan. Vad är det för ljudeffekt? Gå och ät det! Hur mycket kostar nästa? 2? Då köper vi in han. Han åt upp bajset. Köpen. Ja, jag går och gör det. Oj, vilken ljudeffekt. Så. A beast Peter up every second. Make him drop some money. Perfekt. Ja, nu sket han igen. Alltså ljudeffekten. Fan vad han ska plinga på dörren. Kan morsan gå och öppna eller? Ja, jävla morsa som aldrig öppnar. Nu är tuppjäveln här. Nu får du fan ta och börja bita Peter upp. Vi har fått en fjäder. Vad gör fjädrarna? Vet du? Ja, jag vet. Okej. Okay. Feathers. Du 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 du. Jag köpte lite saker. Det är bra. Ja. De lär ju komma snart. Jag fick ont i min armbåge. Nu kommer en massa paket. Oh jävlar. Jag unboxar. Fortsätt trycka på pira. Varför köpte mig inte glöm? Jag vet inte. Men jag ska unboxa. Varför är det så många paket? Så. Vi har en TV. Oj, vilket jävla TV-program. Nu går jag och köper den. Turns into a toilet, gives 2x money while toilet. Perfekt. Ja. Vänta, ringde inte jag? Nej, han kostar 2,5. Så. Jag. Nu knackar han på. Vi har 8 fjädrar. Kom och tryck på pira. Så alltså, nu sket hund fan på golvet igen. Han är i toalett! Han är i toalett! Det är cool. Kom Ludde! Kom Ludde! Da. Tryck in en i törn. Det här tjänar vi mycket pengar på. Bra något upp bajsas. Att stumpa och springa. Han måste käka. Nej, det måste han inte. Gå och klicka på pira. Jag köpte ett högtalarsystem. Det är fett bra. Ja. Jag vill ha en microwave. Pira! What the fuck do you want? Fortsätt klicka på honom. Eller jag pratar med den här. Vem fan pratar med? Vad händer?
Får du pengar av han? 56 pengar, ja. Jag går och kollar. Jag unboxar. Jag har unboxing. Okej. Åh, kolla vårt högtalarsystem. Vi testar det. Okej. Allahu Akbar! Helvete. Åh, det är ju dumt. Varför kan jag inte klicka på pida? Han är för tjock. Ja. Han luktar för mycket bajs. Man kanske vill, man kanske tänker så, men man behöver inte säga så. Nu säger jag så. Okej. Vad köpte du? Någonting. Jag köpte en tvättmaskin, tror jag. Ja, nu har vi 10 pengar. Oh! Let's go, let's go, let's go. Jag väntar på paketen. Jag vill ha microwave, den kostar 2,5. Microwave. No, what the fuck, det hänger någon i taket. Wow. Wow, Ludde. Det är mitt gamla liv. Ejo, åh, microwave. Hi. Jag vill ha microwave. Nej. Microwave real. Nej, jag måste ha counter 3. Counter 1. Counter 2, counter 3. Oh, nej, jag behöver 1 och 2 för att kunna köpa den. Sen jag kan köpa microwave. Men köp 1 och 2 då. Men jag måste vänta tills vi har 1 och 2. Men du har ätit jävla bajs. Nice wipes. Så, nu har jag köpt den. Nu måste vi vänta till 2 och 5 igen. Huset. Nej, gör inte det. Det låter dumt. Ingen kommer stoppa mig. Han käkar hamburger. Varför kan jag inte klicka på pida? Hallå, Ludde! Ludde! Det funkade inte. Nej. Det är toalett! Wow, toilet check! Klicka på den, jag ska gå och köpa microwave. Real toilet check. Jag tror jag köpte fel, jag tror jag behöver en bänk för att kunna ha microwave. Ja, man behöver en sån här. En sån här sink. Jag älskar ljudeffekten här. Dung, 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 dung. Han är fortfarande... Nej, han är inte i toalett längre. Vi har fått ett paket. Unboxing. Jag unboxar det. Jag unboxar också. Gör det. Oh my god. Oh my god, det kommer så mycket paket. Oh my, oh my. Till unboxing, jag tänkte stänga den. Den kommer in ändå. Unboxing. Unboxar du allt, eller? Unboxing. Oh my god, vi har... Oh my god, vi har diskgrej. Morsan får ta det. Här är ingen jämställdhet. Nu jag ska köpa microwave! Microwave! Jag köpte microwave. Wow. Det kostar $2,500, alltså 25 000 kronor. Låter logiskt. Ja. Samtidigt får vi 100 kronor varje gång vi slår en tjock man. Nu fick vi 2 paket. Men flytta på dig! Jävla... Alltså jag måste typ kolla på Family Guy, alltså. Jag har inte gjort det. Jag vill kolla. Microwave! Vi fick en microwave! Well, real. Jag kan gå och kolla vad vi kan köpa härnäst. Jag vill köpa chicken coop, för jag är kyckling. Den går inte att köpa här, eller? Det gjorde du. Den. Vart köpte du den? Vart låg den någonstans? Det är den där bilen. Va? Den där bilen. Jaha. Jag fattade inte jag. Unboxa den!
Unboxa den, Ludde. Stilla. Du måste unboxa. Ja, men den är här. Unboxa den. Mm. Allahu Akbar! Ja, det gick ju bra. Ja, jag trodde att kanske den här gången. Åh, oh, fjärdarna spenderar man här. Jag upgradar våran fjädergrej. Wow. Så jag tror han slår snabbare nu. Han slår snabbare. Käka lite pira. Vad händer om man bara följer med de här bilarna? Vi kan göra en basement. Vad ska du göra? Nu blir jag påkörd. Åh, helvete. Vad händer? Det är någon jävla pil som visar att jag ska gå över vägen. Jag boxar. Nu kommer det paket, tror jag. Åh! Du dödar mig. Wow. Vad fan, en bil sprängde bredvid mig. Jag överlevde dessutom. Du överlevde mig. That's so fast. Jag ska baxa lite saker. Kolla, jag ska ta en hamburgare så ska jag löpa. Fuck off, mate. It's off. Oh, jag blev skjuten. $281 för att jag blev skjuten. Åh, oh, jag bara dodgade alla bilar över vägen. Nu måste jag ju testa att betala här. Ja. Trycker där, köper där. Så kan jag få min hamburger nu. Okej. Ja, yes, jag fick min hamburger. Burger! Jag ska spränga huset. Jag blev påkörd. Det smällde hela huset igen, alltså. Snart borde högtalaren funka, tycker jag. Det fungerar aldrig. Fan, dåligt spenderade pengar, alltså. Okej, men kan jag få trycka OK, eller? Nej, det kan du inte. Jag vill lägga in den. Hur lägger jag in en hamburger i kylen? Ja! Ja, sådär. Oj, köpte du ett militärtält? Det är den här som är autocollecting, tror jag. Ja, köp den då. Ja, nu behöver vi inte gå. Ja, nu behöver vi väl. Nej, behöver vi inte. Nej, inte gå på pengar. Nice. Vad var det som var autocollecting? Det var en grej. Ja. Oh my god, det är en låda här. Du skulle inte kunna ha en här i, va? Unboxaren! Alltså, jag älskar oh du god, hur lådorna är lika små och lika... Alltså... Även fast grejerna är skitstora. Så är de fortfarande så här skitsmå. Jag vill köpa basement. Köp basement. Nu kostar vi typ 5000, men fan, ät bajset. Nej. Åh oh, nej, nu kör... Hon kör microwave! Hon kör microwave! Helt jävla radioaktiv. Helvete, vänta. Jag börjar med helt radioaktiva. Hacka bajset. Åh, det har kommit en låda. Jag unboxar den. Vad fan är den? Någonting till chicken hold. Undrar om en basement också kommer i en låda. Han är i toalett! Han är i toalett! Free toilet. Jag går basement. Jag gör det. Annars kommer jag ta dig och lägga dig i min basement. Ej, andas. Nu blev jag lite rädd. Hålla paket. Jag vill att våran basement ska komma. Aj, vår basement har kommit. Wow, i en låda också. Japp. Vår basement levereras i en liten, liten låda. Vart byggs den då? Här kom, borta. Vi hoppar ner, det är öppet. Ja, vi hoppar ner. Ja, ja, oj. Oj. The basement is done. The basement is done. Well, och sen när man kommer upp så bara musiken spelas. De har typ 50 000, tror jag.
Hittat är en cave. Jag går till den bara lite snabbt. Okej, här borta är en cave som man behöver hälla en jävla massa bensin på och sen tända på. Så man kan komma in, och här inne kan man upgradea saker och så. Men det gör vi i part 2 om ni så skulle vilja ha det. 5 likes för en part 2 och så syns vi i nästa video. Hej då!